Gitarrkompet på skivan kan vara lite krävande i början. Om du vill ha en enklare variant kan du spela visakord med åttondelskomp. Alla ackorden står utsatta i boken. Då låter det så här. 1, 2, 3, 4. Gitarrintrot på skivan bygger på ackord. Du ser det med noter och tabulatur i boken. Och så här ser det ut i vänster hand. Vi visar det långsamt. 1, 2, 3, 4. Versernas andra halva och bryggan innehåller ett annat gitarriff som ser ut så här i vänster hand. Vi visar långsamt. 1, 2, 3, 4. I sticket får gitarren vila lite på långa toner. Se till att behålla klangen så att den inte dämpas för tidigt. Så här spelar vi. 1, 2, 3, 4.